Hej, välkomna till en ny video och idag tänkte jag faktiskt att spela lite Minecraft och Cubicraft och jag har blivit lite bättre på parkour så då går jag in där. Jag tänkte spela in en video för att jag vet att jag kommer att åka iväg så jag i en video in hur jag åker iväg så då tar jag den här. Det finns så många inne. Oh Jesus. Din lilla. Nu ska jag hämnas. Nu då. Nu du puss. Jag vet att du hackar. Du behöver inte visa det. Då vet jag att du hackar och mammen, alltså. Nu ska du. Din lilla jag. Okej, nu är jag. Nu får jag inte dö. Får jag bara inte göra. Då ska jag ta sån. Där. Ej, jag hade tjej. Så jag trodde att det var någon där. Så jag behöver den här just nu. Så ska jag ta och döda dig. Va? Du tappar ingen liv. Du tog ingen skada, lilla jävel. Nej, du. Jag är efter dig. Va? Jag kan inte slå dig, lilla jävel. Här var det ingen. Jag kommer. Du behöver inte vara rädd. Här kommer jag. Nej! Var är hela? Känner mannen. Spamklick. Jag ska inte spamma. För det har väl inte spam. Shit, jag tror jag ska springa i den här. Hejdå. Nej! Va? Men va? Tjena lilla jävel. Alltså vilken liten skit. Men lilla. Oj, jag fick honom äntligen. Kom då, dude. Kom in den där, dude. Haha. Hej, tjocka, tjocka, wow. Kom då, lillen. Kom då, lillen, manne. Kom, lilla manne. Kada. Kan var inte hacka. Kada. Nu ska du dö. Nu ska du dö, lilla sadasa. La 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 la
inte spamklicka, vad fan. Nå. Tjena manna. Tja. Hej lilla majonnäs. Hej lilla. Jag hatar det. Din lilla. Oj. Majo matatas. Jag ser det aldrig gå och fighta med honom. Jag timmar med honom för han hackar ju. Inte spontligt. Ta. Vad, jag skulle inte börja brinna. Men jag nu är jag lite bättre på PvP. Hej lilla mantana, yes. Han blir bannad. Nice, man. Va? Nej, nu jävlar. Plattform. Och sen är väg med dig, din lilla. Vem var du? Jag vet inte om det går bara så här, men va? Det var inte han. Det var I will get skills. Eller nej. Jo. Jaha. Det var han som hackade. Nej, det gick inte. Jag har loggat in. Alltså, jag har inte loggat in och jag kan fortfarande inte supporta någon. Va? Han blivit bannad eller vad? Nej.
inte kvar, han är inte kvar. Du var där uppe, den lilla jävel. Nu ska du fan dö. Nej, så dog jag. Nice. Nu ska du fan dö. Jag ser inte det här. Men kan du sluta hoppa? Jag vill inte längre. Ska vi se om du fortfarande är kvar där? Det tror jag inte, för du... Jag ser inte... Nej, mamma är där. Okej, då vill jag faktiskt ta och dra ifrån. Jag klarar mig. Aj, som... Och det är någon där nu, jävlar. Aj, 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 han vill inte. Lilla skitunge. Åh, jag överlevde. Hur gjorde jag det? Fan, ja, men vad? Det du, ja. Oh, vilket bra kampställe! Det skulle varit kul om det skulle vara Lucky Island eller någonting. Då skulle jag göra mer. Även om man kan ju ta Archer och bara sitta och bara skjuta bara. Jag spelar in en video nu. Men det kan vad spelar du för något? Jag ska spela Minecraft. Jag är inne på Minecraft och PvP. Ja, kan klicka eller? Ja, det kan vi göra. Spelar du in en video nu? Ja, jag kan avsluta den ganska snart. Jag får inte bestämma. Vänta, om vi avslutar den här så kan vi göra en till video sen. När vi spelar. Ja. Det ska ju bara... Måste gå. Aj, aj, vilket kombo! Du ska inte få fly, din lilla... Jag kommer, jag ska döda. Nej, jag åkte och... Du vet den där I don't IDFC myself? Mm. Ja, jag bråkade så här
Jag frågade om det ville teama förut. Jag bara, nej, jag skulle inte säga jättar på mig. Sen så addade han mig på Skype. Och nu, ibland, jag har frågat om vi ska skypa. Han säger, kanske. Kanske. Han bara, okej, det var ju jättar på mig. För att jag frågade om han ville teama. Ja då. Då är du inne? Snart. Ja men jag ska bara säga det var allting för den här videon. Hoppas att det var bra och hejdå. Jag ska